vad ska jag ta mig till? Något som kan få dig på rätt kurs i livets mysteri. I livet som vi lever här och nu. Det vi har, har vi något mer att ge? Eller ska vi lägga ner allt det vi har, allt det vi såg inom oss, potentialen är ändlös. Oh.